Så hej, hjärtligt välkomna till en YouTube-video. Så jag har kört bara lite natural makeup look för vi ska köra. Jag ska visa hur jag brukar göra min ögonskugga efter, eller hur jag gjorde min ögonskugga på personalfesten var den 19 mars. För jag tyckte den var jättesnygg och förhoppningsvis kommer jag kunna göra den igen för att, och därför för att inte det ska overshine eller någonting annat. Så jag bara kört bara, alltså jag känner mig så naken. Alltså jag har bara foundation, puder, rouge och highlighter. Alltså jag har ingen annat på mitt ansikte, så typ jag har inte ens en concealer, men jag känner såhär, vad gör jag om 100 år? Så nu kör vi igång med hur jag gör min ögonmakeup. Så det jag börjar med är att ha en sån här ögonprimer som är från Kix. Och då tar jag bara en liten klick såhär, verkar, en liten plupp, plupp såhär. Den ska verkligen inte vara stor, så bara en liten klick och duttar såhär. Så, och sen så kommer jag låta det sjunka in, alltså inte länge till länge. Så typ bara 10 sekunder bara för att det ska såhär få något fäste. Eftersom att nu när jag använder en ögonmake. Det är väl bara för att det ska få ett fäste, eftersom att nu när vi använder en ögonprimer för ögonskugga så kommer det så här pop, det kommer verkligen poppa ut och bli mycket dramatiskt och fantastiskare. Sen så kommer jag ta min borste här som är från Linda Hallberg, jag vet inte riktigt vad just den här borsten heter, men det är från Linda Hallberg i alla fall. Och denna palett från Smashbox som heter Double Exposure. Där vi kommer att börja med denna färg som heter Mau, eller jag tror man uttalar det Mau, men vi tar bara lite dududud. Skapliga art överflödigt och det vill vi ha i vår crease här. Så att man kör du. Och bara fram och tillbaka. Bara kör bara fram och tillbaka och blända ut. Och jag som sagt är ingen expert, så att jag kanske säger fel ord, jag kanske gör på fel sätt. Men som jag alltid säger, smink är din konstform. Du får exakt hur du vill så länge du är nöjd. Och sen när du känner att du får teknik här din crease, så skapar du art överflöd och alltså du bländar uppåt. Bländar uppåt. Så du bara blend. Så, och sen när vi blandat upp det här för att få lite så här cool, jag vet inte riktigt vad jag ska kalla det effekt, men en cool effekt. Då tar jag lite den här mindre borste som är från Real Technique som är en accent brush. Och då tar jag samma palett igen, men så tar jag den här lila igen sån här och dipp. Och kör i min outer corner och bara dippar dit den. Och sen när jag dippat in det så ska det se ut så här, så man ser att det verkligen är så här. Och sen så ska ni blända ut det med en liten borste. Och då brukar jag ta den här lilla gulliga saken och blend. Och bara för att få lite så här extra hård kant och verkligen så här markera ögat, så tar jag samma palett igen. Men jag tar denna svarta färg och dipp. Och tar lite bara så här längst ut. Vilket jag också kan göra. Och sen så tar vi exakt samma borste igen och bländar ut. Då så borde det typ se ut någonting sånt här, så jag vet inte riktigt vad jag ska kalla det, men vi kan kalla det crazy wild Fredrik looken och bara snatch that ass bitch. Och nu, när vi har kommit till detta steg så ska vi köra något lite roligare. Vi ska bort med denna palett. Eller ibland så tar jag den här första cut crease färgen för att bara köra lite extra här på cut creasen. Bara för att kunna jämna ner. Alltså där vi har bländat, så inte bländas för högt upp och blir typ, vi vet inte, ser ut som typ en sån här, något djur, eller vet, det här djuret som har massor med svart så här, bara pff. Ja, jag vet inte om ni förstår, men alltså djur vill vi inte se ut som. Dipp. Skaka av. Och den här ska vi ta härifrån, ja men alltså tills det möter det mörka. Och vill vi att vår ögonskugga ska poppa ut och verkligen snatch that bitch, så tar du en liten sån här fuktspray eller din primer, alltså någon sån här fuktspray du har, och bup. Och se till så att det inte blir för mycket, för du vill inte ha en våt, för då kommer allting fucka upp sig. Och så nu när du kommer doppa och köra den här, så kommer pigmenten verkligen bama ut och poppa. Så kör vi på samma ställe igen och och då är det dags för andra delen, kan vi använda icke-djurtestade concealer från Smashbox, vilket är jättebra. En concealerborste från Kix. Och det vi ska göra är att på vår eyelid så ska vi kutta ut mitten här. Jag vet inte riktigt vad det heter på svenska med vår eyelid. Jag säger, vi säger ögonlock, men det heter inte ögonlock. Eller jag vet inte, det heter ögonlock. Men i alla fall, vi ska kutta ut mitten av vår eyelid i alla fall. Och det gör vi genom att vi tar lite concealer och tar det på vår borste. Och verkligen tar så här i mitten och bara och kör så här.
Och då när ni är klara med det här så kommer det se ut så här, så ni har lite så här vitt streck här emellan, men det är exakt vad vi ska ha. Men ta inte för mycket, för då kommer det bli så här klibbet och kletet och klöster överallt. Och då till nästa steg så kommer vi ha denna palett som är från Colourpop, som är helt vegansk, IKEA-testad och allting möjligt bra. Och den heter Golden State of Mind. Och vi ska använda denna färg som heter Sparkler. Och jag tycker den är en jättefin och vacker färg, så att det är den vi ska använda nu. Bup, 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 bup. Och tar på det så här i mitten. Och då är vi klara med översidan av ögonlocken, och då kommer det se ut så här. Det ser ut mörkt och glitter här, och då har lite ljusare rosa, så här fin och mysig färg, så det ser ut så här lite gullig. Zara. Nej, så att det är steg två, och då ska jag köra lite här under. Och här är, alltså, här är jag lite rädd, fast det kan gå lite från bra till att det spårar totalt, men vi lär mig att se vad som händer. Och då kommer vi ta någon så lite den här borsten, alltså jag vet inte riktigt vad den är till för, men jag brukar ta det till min underlinje. Och sen så ska vi ta denna bruna fina färg och ta på vår så här under. Och jag brukar bara så, alltså jag är inte riktigt helt, alltså jag hatar hur det blev just nu, så nu ser man bara trött ut. Men alltså vad gör de 100 år, så man är inte perfekt, alltså allting man gör inte kan bli perfekt. Och nu för att få vår inner corner att verkligen glow, pop out, verkligen ge det sista fina, nästan fina fucking touches, bara så ska vi ge det lite glow. Där vi kommer köra med samma Colourpop-palett som heter Golden State of Mind. Där vi kommer köra denna fina guldiga färg. Där vi kommer pop. Så, och då är det bara mascara kvar att göra från Smashbox som heter Full Expose Waterproof. Och den ser ut så här. Och sen så har jag en ögonfransbögel som jag köpte på Lens. Jag vet inte vilket märke det är, men jag köpte på Lens. Jag tänker så här, hur man börjar fransar lite på mascara. Så det vet nog de flesta. Och sen gör folk på så olika konstiga videos. Så att jag kör det här off-cam. Så, och så tar man lite så här spray. Hoppas att ni gillade videon, för det hörs och syns snart igen. Och hoppas att ni gillar verkligen så här makeup-inspirerade videos, för det tycker jag om att göra. Inte det bästa, men man lär sig sina misstag som sagt. Och hörs och syns snart igen. Puss och kram.